Team Rumble. 10 spänn per kill. What? Vem man bryr mig. Satan, så missar jag först då. Tjena Leo. Tack Sälbox, kul att höra att du gillar det. Där borta var jag med. Fan, är allt folk? Kom igen! Hoppa ner, ta looten. Nevermind. HS är han. Fan dö. Kom igen nu. Det står 6-2 i och för sig, så det är ingen stress än så länge. Aj, han träffade henne. Yes, fick han. Kolla, han står helt stilla med. Så ja, boys, kom igen nu! Hype i chatten! I need them kills. Är du beredd på detta, David? Alltså? Hur känns det? Fuck. Han var min. Så jag får fan börja spela bättre om jag ska ha någon chans. Och... Skräms inte så. Åh, det är min, det är min, det är min. Nej, jag får mig! Generalen, hela YouTube är buggat idag, alltså. Det är buggat som fasiken. Buggat hela morgonen, tror jag. Nej, men åh, vad dåligt. Just nu spelar jag med 100, eller 10 spänn per kill, men fan. Matchen börjar ta slut alltså. Så som jag missar nu så. Satan, han snodde den.
22 kills boys, let's go! Woo! Jag kunde fått mer om jag inte hade missat så jävla mycket. Med 22 kills, 220 spänn, let's go! Och där har vi det från David Sniperguden Karlsson, 220 spänn donation för 22 kills. Tack som fan för det, min bror. Du är en legend alltså.